Storytel Original presenterar... Vad var det som höll på att drabba dem? En ljudbokserie 10 delar av Hanna von Korsvant. Det kändes som om det krälade över hela hennes kropp. Inläst av Rakel Värmländer. Någon måste döda ormen. Men hon tänkte definitivt inte gå in där igen. Själv. Ryggdjur. Hon kände hur paniken började krampa i magen. Det här var ingenting hon ville hantera ensam. Det här handlade inte om Danne. Eller om någon galen mördare som sprang efter dem i skogen. Utan om ormar. Dessutom var de så tysta, ormarna. De gav knappt ifrån sig något ljud. Inte mycket hon kunde lyssna efter. Ändå gjorde hon just det. Stannade upp och lyssnade efter det där ringlande ljudet av ormkroppar som rör sig. Gud, hur skulle hon någonsin kunna sova igen efter det här? Ryggdjur är en smygande skruvad skräckhistoria som kryper in under skinnet och vägrar släppa taget. Släpps hösten 2016 bara på Storytel.